Låt mig presentera Bo Olsson, Trafikverket, sittande på staben på strategisk utveckling. Vi har inom Trafikverket och inom Banverket tidigare tittat på det här spårbilar. Spårbilar och spårtaxi är alltså ett innovativt mellanting mellan biltrafik och kollektivtrafik. En ny kundanpassad lösning som bygger dels på befintlig teknik men även på nya lösningar. Befintliga tekniken är väldigt viktig. Det innebär alltså lättare att komma till skott med lösningar. Vi ser det angeläget att följa och stötta spårbilsutvecklingen, men samtidigt så är vi ju inga odelat positiva entusiaster. Vi är även kritiskt granskande. Vi måste veta vad detta är. Är det någonting som verkligen ger någonting? Hur är det ett komplement till befintliga trafiklösningar? Vi har också under EU-ordförandeskapet, Sveriges ordförandeskap, visat denna fullskaliga spårbilsstation för EUs alla miljö- och energiministrar. Jag kunde lugnt konstatera att intresset överträffade våra förväntningar. Man stannade väldigt länge och tittade på det hela och ansåg att detta var intressant grön transportteknik som behövs just nu. Och nu välkomnar vi att Kompass tagit stafettpinnen och för den vidare för att visa på fler ställen. Vi ser att det behövs en svensk pilotbana. Den måste genomföras i etapper. Den slutliga banan blir, som tidigare talare har sagt, rätt så stor. Man måste ta det i steg för att veta verkligen vad man gör. I etapp 1 etableras en kortare bana där teknik, allmänhetens intryck och kundernas acceptans utreds. Det är till stor del ett utvecklingsarbete som syftar till att etablera inte bara den trafikala banan utan även svensk kompetens. Men då har testprovningsmöjligheter samt en utmärkt demonstrationsfacilitet. Detta är möjligheter att skapa förutsättningar i Sverige för att kunna exportera miljövänlig spetskompetens i form av varor och tjänster. Vi vill då ta tillvara tillfället att driva utvecklingen och skapa kostnadseffektiv och optimal nytta för resenärerna samtidigt. För att över tid vara ledande inom detta område bör spårbilsprojektet genomföras i nära samarbete mellan oss offentliga aktörer, näringsliv och de akademiska institutioner som har stor kunskap inom detta området. Syftet är att främja vår kunskapsutveckling och stegvis bygga vidare på de här banorna så vi får ett stort och komplett system. Tack!